Vi har nu härligt Hartree-Fock-ekvationen genom att använda variationsprincipen och tillämpat den på förväntningsvärdet av energin för en slätad determinant. Vi har uttrycket här, vi har enelektronoperatorn och vi har dels Coulomb och exchange-bidraget och så har vi den här summationen. Och vi vet nu att den här ekvationen måste vara uppfylld för att vi ska hitta de optimala orbitalerna som man ska använda i slätdeterminanten. Vad betyder den? Vi skjuter upp den frågan på tillfället. Slutet på den här snutten så kommer vi diskutera det. Och istället så försöker vi förenkla den här ekvationen så att vi förstår den. Och det första vi gör det är att vi tar och förenklar de här summorna över Coulomb-bidragen och exchange-bidragen på följande sätt. Jag introducerar vad jag kallar här en Coulomb-operator J och en exchange-operator K. Båda utav dem är funktionaler, det vill säga de är funktioner utav funktioner utav de ockuperade orbitalerna som jag skriver ut här som ett fett fi både här och här. Och när de opererar på en enskild orbital så får man följande summa. Nu substituerar jag in det tillbaka i det här uttrycket här. Så att jag får följande uttryck. Här säger jag nu att jag har tre stycken operatorer. Jag tar och föser dem samman till en och samma operator som vi kommer att kalla Fock-operatorn. Och vi noterar igen här, eftersom Coulomb och Exchange-operatorerna är funktionaler utav orbitalerna, så är Fock-operatorn också det. Då har vi reducerat ner vår Fock-ekvation, eller Hartree-Fock-ekvation, till följande uttryck. Den ser nästan på ut som prototypen för ett egenfunktionsekvation. Det vill säga en operator opererar på en funktion är lika med ett tal, ett egenvärde, gånger funktionen. Vi försöker manipulera om den här ekvationen så att den ser ut på det sättet. Så introducerar vi en unitär transformation sådan att det här uttrycket som inte är i form av ett egenvärdes egenfunktionsproblem kan formuleras som så. Den här transformationen som kommer att använda mig av representeras av en matris U. Och U är på ett sådant sätt att U transpos gånger U är lika med enhetsmatrisen. Och att U transformerar phi till phi tilde. Och att om man transformerar epsilon-matrisen, den som är här uppe, genom att förmultiplicera med U tilde och postmultiplicera med U så får man epsilon tilde. Låt mig skriva om den i samma formalism som vi har här där vi manipulerar elementen. Så här ser vi nu, dels har vi att U-dagger eller U-transponat gånger U blir enhetsmatrisen. Här representerar jag transformationen utav orbitalerna och här representerar jag transformationen utav epsilon-matrisen. Vi kommer nu göra det här stegvis där vi går ifrån det här uttrycket till det här färdiga egenvärdesfunktionsproblemet. Och vi börjar då med att ta och transformera det här uttrycket vi har här uppe genom att multiplicera den med det här matriselementet på samma sida. Och sedan så tar vi och introducerar summationen över K. Och med detsamma så tillåter det mig då att förenkla
den ena summationen och ta bort den genom att introducera just precis psi tilde utav k enligt det här receptet. För vi går tillbaka här. Här hade jag den och sen så transformerar jag om den på följande sätt. Så uppföljer vi upp detta genom att vi tar och ersätter det här epsilon av kj med ett kronocker delta. Det här är bara ett försteg. Den här delta-termen kommer jag såklart att ersätta med en sån här term. Men vi tar det stegvis. Det första är att vi, nu skriver jag bara om termen här, introducerar delta-tecknet. Och vi kommer då få ytterligare en summationsvariabel L. Det skedde här. Så nu har jag skrivit om den här. Så istället för att det stod E utav KJ så står det E epsilon utav KL. Och så har vi den här delta-termen. Den expanderar jag nu på följande sätt. Och stoppat in den här. Vi fortsätter på nästa sida. Nu ska vi skriva om det här. Och det första vi vill göra det är eliminera summeringen över J. Vi får para ihop B utav J här och U utav J igen. Så ser jag ju att jag kommer producera just precis tilde utav phi N. Så jag tar först och flyttar bort den hit. Och sen så tar jag och tar bort summationen över J. Sen tar vi och ordnar om ordningen utav hur de här matriserna kommer. Och nu ser vi att det här börjar likna också transformationen utav epsilon. Och speciellt så är det epsilon och så delta nj. Så jag ser ju här att dels kommer summationen försvinna här. Och dels kommer jag kunna eliminera den här summationen och ersätta den med phi i. Och nu har jag ju kommit till mitt mål. Så slutligen har vi kunnat uttrycka Hartree-Fock-ekvationen i kanoniska orbitaler som ett egenvärdesproblem. Så här har vi dem igen. Och nu kommer vi tillbaka till vår fråga. Vad betyder den? Vi undersöker genom att studera förväntningsvärdet. Och vi ser då att förväntningsvärdet utav det hela är då de här diagonala termerna i epsilon-matrisen som jag nu har bara skriver epsilon utav i istället för ii. Den här innehåller då förväntningsvärdet utav den kinetiska energin och den attraktionen till atomkärnorna ligger här i en elektronoperatorn. Och i j-operatorn och k-operatorn har vi dels kolumbväxelverkan med alla de andra ockuperade orbitalerna och exchange-termen för de orbitaler som har samma spin. Så det är helt uppenbart att egenvärdet här är den energi som en elektron i de kanoniska orbitalerna tilde utav phi i har i fältet utav de andra elektronerna. Och vi kallar det här talet epsilon för orbitalenergin. Från och med nu kommer vi skippa tildenoteringarna och vi kommer i fortsättningen att anta att vi använder kanoniska orbitaler om inte någonting annat sägs.